Vad var det för steg med preampen? Den här. Voice Master. Jaha. Det är jävligt cool med den, det här. Här kan jag styra min egen lyssning liksom. Ja. För min musik. Så kan jag sitta hela tiden och korrigera liksom. Ja, ja, ja. Det är som att sitta på den. Men det kan nog. Det är det jag ska. Och sen är den här delen. Ja, som det fräser lite. Ja. Det kan bli lite vast ibland. Liksom. Är det mycket skriket liksom, man kanske petar bort den där ibland. Liksom. Ja, okay.